Macy Ferguson. Gammal grålle. Ska du försöka komma nu? Ja, jag väntar ett tag på det. Har du väntat ett tag, men det är bra att du väntar. Ja. Det är lite bara, så är det. Jag ska parkera och åka nu. Jag tror de ser man publiken. Ja, jag ser det. Det är en spionkamera. Det här går inte. Det knackar skulder eller stolpar. Nu får du åka. Vad är det på den där vagnen? Vilket spår kommer den gå på? Det är nästan inga spår. Nej, men han där. Var kommer den gå ifrån? Vad sa du? Ska du köra bort där igen? Ja. Kan jag hänga på den då? Ja, jag ska det. Det är en bra kamera. Så jag får göra en film. Vilket tur så ska vi kunna få den att visa den här. Så finns det. Där. Du kan köra ganska snabbt. Vi får se hur det blir också. Så snabbt du vågar. Jag ser att den vaggar ju av rälsen. Jag vet inte det. Ja, han hittar lite fast riktigt. Testa lite grann. Vad vi ska göra i samma fall är att vi tar och bygger en egen kamera sen. Vi får lägga ner mycket jobb och lägga till. Oh ja, självklart. Det får inte förstöra någonting. Därför är det helt okej. De här svenska... Vad är det? En kamera. Nu får du le. Du får kamera. Du får film. Vi ser hur det blir. Okej, du backar den. Okej. Jo, men det står ju tre tåg står det. Kör. Klar, ut.
Kör. Du är klar. Okej. Jag stoppar här nu. Ja. Mm.